Jag är nu på väg till tågstationen och ska hämta upp en hemlig gäst. Vad säger ni? Ska vi ta in gästen? Den hemliga gästen? Arrivederci. Hallå! Hallå! Hola! Välkommen mamma till Örebro! Titta, jag fick gåva idag redan när jag gick från tåget. Och jag fick en gåva. Vad är det här? Ljuset lyser i mörkret. Oj, oj, oj. Vet du varför? For good things happen to good people. Exactly. So take that and enjoy that one. Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Exakt. Good vibes only. Det här är helt otroligt att ingen snö i Stockholm, men ni har snö här. Ja, jag skulle egentligen åka bil till Stockholm som jag sa. Ja. Och sen skulle jag göra lite ärenden, sen skulle jag hämta dig med bilen. Ja. Men det var inte att jag åkte med bilen för att vi har sommardäck fortfarande. Men det är inte halkat. Inte... Nu är det bättre, det har ju regnat lite i natt. Ja. Ja, men du har inte bytt däcken ännu. Nej, jag tänkte jag ska göra idag kanske. Ja, men vi kan om jag hinner. Ja. Jag ska berätta en rolig hemlighet nu för mamma. Som hon inte vet. Och det är ingen annan som vet förutom Caroline. Och jag kommer blurra det här nu också. Men ni får gärna gissa i kommentarerna vad jag säger till henne. Men jag tror att du kommer bli jätteglad. Okej. Okay. Vill du gissa vad det är? Du vet, jag märkte att du tycker om att gissa. För då man blir lite, wow, det är så mycket bredd att gissa. Det nästan blir, vad kan det vara? Okej, okay, du ska inte gissa. Är det en bra hemlighet? Jättebra hemlighet. Det här är helt overkligt hemlighet. Det är nästan man kan inte tro att det kan vara sant. Det är puff. Alltså det är helt sinnessjukt. Sinnessjukt. Alltså. Bästa vad jag har hört till hits i hela året. Ja, förutom barnet då? Nej, det är sant. Min barnbarn är... Vi får inte glömma barnbarnet. Det här är magisk händelse och det är... Men det här är mer när det kommer till karriär. Ja, det är en annan. Då är det nog det annan, största. Ja, det är sant. Det är annat nivå. Ja. Älskling! Hej min älskling! Vem är här? Hej min finaste älskling! Det är farmor Lina här. Ja, det är farmor Lina här. Ja, ler du lite. Hej! Och det är pappa också. Ja. Oj, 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 vad mycket uppmärksamhet du får, va? Älskling. Han tycker nog inte om att sitta så där kanske. Nej. Jag sa ju att vi behöver fler pyjamasar till lille man. Ja. Och du vet, vi har ju flanellpyjamasar i rött rutigt. Så jag beställde en till honom också. Vad fint! Så han har också fått en flanellpyjamas nu. Och sen är det även mössa till. Så det är liksom en liten mössa. Den ska du ha på dig sen. Då kan vi matcha. Ja. Det blir jättekul att alla ni tre klär en kväll likadant. Ja. Lika samma. Ja, precis. Ja. Det kommer bli jättebra. Jag hoppas att den passar bara. Vi får se. Men det är en liten pyjamas till honom. Jag ska nu till Carolines barndomshem och lämna av golfväskan som jag har här. Och hämta ut mina vinterdäck. Jag tänker det är lika bra att byta nu. Man vet ju aldrig med Sverige. Det skiftar ju så jävla snabbt. Vi har ju en sån här golfbag eller vad det heter i bagageluckan. Så det ställer lite till när vi har barnvagn och sånt där bak. Så man måste alltid klämma åt och sånt. Och det ska bli nice att ställa undan allt det här faktiskt. Okej, det tar 31 minuter dit. Fan, det kommer vara lite pirrigt att köra bil nu till vintern igen. Jag tog ju körkort för... Ja, det är mindre än ett år sedan. Jag tog det i förra december. Och då var det ju hur mycket snö som helst. Så då vart man ju van. Men nu har det ju inte varit det på ett tag. Så I'm a little bit nervous. Men jag kan faktiskt säga ett pro tip till er som inte har körkort. Ta körkort när det kommer snö. För det är tydligen den lättaste tiden att ta körkort på. Man kanske tänker att det är tvärtom. Att det måste vara mycket svårare att ta körkort när det är massa snö ute och sånt. Men grejen är att trafiken allmänt är mycket långsammare. Folk kör inte liksom 110 och sånt här. Och det är mycket segare. Och det blir lättare på något sätt. Det är så alla trafiklärare har sagt till mig i alla fall. Jag tänkte bara att jag vidarebefordrar informationen. Ska vi ringa lilla CJ här. För det här är hennes syras hem då. Hallå. Hej hjärtat. Hej. Jag tänkte kolla, är det någon hemma?
Det ska inte vara det. Det står en vit bil här, tänkte jag. Jag kan ringa och kolla med Maria. Annars är det en inbrottstjuv och då jävlar hjärtat. Nej, jag tror hon kanske kan ha framåkt till jobbet eller någonting sånt. Jaha, okej. Okay. Nej, men jag fick uppgifter om att det är ingen hemma. Och nu kommer man hit och så är det någon hemma och då tänker jag, is there someone here? Is this someone maybe I need to fight? Det var ingen hemma. Jag ringde och kollade. Ja, det är inte det. Okej, men jag behöver tutorial då. Hur ska jag göra? För jag ska in i garaget och hämta däcken. Ja, exakt. Och då... Vart låg den? Du går in för dörren. Jag skickar dig kod. Vad fan? Det är fel kod. Jag har fått fel kod. Nej, det är inte fel kod. Älskling, det är rätt kod. Hur fan? Jag tror hon har skrivit fel. Nej. Jag kan inte skriva in någon kod. Har du slagit fel 3 gånger eller? Ja, det har jag gjort. Jag ringer dig snart, älskling. Kolla, säg, jag tror hon har skrivit fel kod. För jag skrev exakt så som hon skrev där. Okej, jag kollar. Puss, puss. Pass, pass. Jag har skrivit fel kod 3 gånger nu och hon är iväg på jobbet, hennes syrra. Så jag kommer inte in riktigt nu. Jag vet inte om de kan låsa upp det eller någonting sånt. Ja, hon hade ju skrivit fel kod. Jag sa ju det! Ja. Jag visste det, för att jag skrev exakt så. Och jag bara, vad fan är det som händer? Du har jätterätt. Du kan bara vänta 5 minuter från att du slog koden. Okej, okay. Ja. Men då provar jag om 5 minuter då. Ja, men gör det. Okej. Okay. Tack så mycket, hjärtat. Så medan vi väntar nu så finns det ju lite snö här framme, såg jag, på bilen. Så tänker jag att ni ska få se min skill här på att kasta snöbollar. Så vi har ju ett träd här framme. Det var länge sedan. Vänta. Fan, jag är ju duktig på det här. Jag och Caroline tävlar ju alltid. Jag får 3 försök, okej? Fuck, vad nära jag var. En sista. Vad säger man? 3:e gången gilt, eller hur? Yes! Såg ni jag träffade? Åh, exakt. Jag menar bara att jag måste bara värma sig upp lite grann. Jävlar vad härligt att ha hus, alltså. Alltså, det här huset, jag tänker att Caroline växte upp i det här huset. Och sen när hennes mamma och pappa sålde av det så köpte hennes syrra det huset. Så att komma tillbaka till ens barndomshem, alltså det måste vara helt, helt fantastiskt. Jag har ju under hela min barndom bara flyttat runt en massa. Alltså verkligen, jag har flyttat typ 10 gånger. Alltså bytt land till och med 2 gånger. Så jag har inte en sån här settle down någonstans på riktigt. Så typ det enda är väl kanske typ Jakobsberg. Och det är där ni har fått se mig vlogga väldigt mycket. Men vad säger vi? Tror vi att 5 minuter har gått eller? Ska vi kolla. And we're in. Så vi har en nyckel här. Perfekt. Så det kommer ju bli att jag lägger golfen på hyllan för i år förmodligen. Så att jag kommer ju ställa in mina golfklubbor här. Och jag tycker ändå att jag har gjort en otrolig progress på golfen i år. Jag har fan sänkt mig från... Vad fan hade jag handicap? Jag hade 40-45 och jag har sänkt mig till typ 21. Så att jag är jävligt nöjd för i år faktiskt. Så får vi se om man kommer ner till kanske 15 nästa år eller någonting. Det hade varit jävligt kul att köra golf utomlands också. Caroline berättade att den här var lite trög här. Jag visste att det skulle bli så här. Jag löste det till slut. Och nu blir det bara bära de här. Det ska bli jävligt kul att se när man byter de här däcken. För de här är väldigt, väldigt nya. Jag köpte dem, jag tror det var för 2 år sedan. Så det är inget fel med dem. Men när jag går och byter däck så säger de så här. Ja, det är lite fel på det här däcket. Så du behöver byta dem. För att de försöker sälja in. Och jag åkte ju på det i somras med sommardäcken. För jag litar ju väldigt mycket på folk. Och ibland fattar inte jag att de egentligen håller på att sälja. Alltså, de lurar mig kanske och säljer grejer när jag inte behöver det. Så får vi se om de gör samma sak idag. Och då kommer jag säga nej, nej, nej. You're trying to fool me. Perfekt, då drar vi. Så
ska vi dra till Marieberg som det heter här. Det är där jag byter däck. De har typ så här något tillfälligt så här bildäcksservice när det är säsong när man ska byta. Jag hoppas att de har öppet där och att man kan byta. Jag vet faktiskt inte, jag bara chansar alltihopa. Men det har varit väldigt många som har undrat så här, men ska inte du flytta tillbaka till Stockholm och köpa hus där och sånt. Och villorna i Stockholm, what the fuck? Det är helt sjuka priser där, för alltså, du kan få en riktigt trash villa. Och här i Örebro så kan du få en villa alltså med pool och nyrenoverat för typ samma peng. Vi satt ju förra året och vi gick ju på en visning som var i Bålsta. Det var en dödsbädd. Det var någon som hade dött liksom, så de sålde den billigt. Och för den pengen så får vi liksom en villa med pool här. Det är helt otroligt. Först och främst är det på grund av priset. Men sen så tycker jag faktiskt om Örebro. Det är en otroligt jävla trevlig stad. Och jag vet inte om det är rätt, men det ligger väl i mitten i Sverige. Så att jag har ju nära till Stockholm, men nära till Göteborg och Malmö och sånt där också. Nej, men faktiskt, jag trivs otroligt jävla bra här i Örebro. Och jag kan se mig liksom bo här länge. Men sen såklart i framtiden, om man leker med tanken och bara sa, okej, nu jävlar, nu har man en fet bag och kan köpa ett fett hus, så tror jag inte att jag ändå hade valt Stockholm. Det hade nog blivit att man väljer något hus utomlands där det är värme eller någonting sånt. Det tror jag, och då får man det ändå billigare än Stockholm. Det är det som är det sjuka. Fan, tanken slog mig precis att jag sitter här med en Android-telefon och sitter och lyssnar på radio i bilen för att jag inte kan koppla luren. Jag har inte köpt en sån här kabel. Men det här är riktigt så här, du vet, när man blir gammal, strikes. Jag har blivit gammal än. Men jag har inget emot att bli gammal, jag ser fram emot att bli gammal. Men det är så roliga tecken bara att så här, sitter och lyssnar på radio. Det är bara regn ute nu, men jag har fått någon jävla noja nu. Det känns som att så här, jag kan halka hur lätt som helst. Så att jag har kört väldigt, väldigt försiktigt. Om det står 100 så har jag kört bakom en lastbil i typ 80 km i timmen. För att jag bara, det kanske är halt. Men det är bara regn nu. Det ska bli skönt när jag byter till vinterdäck så att jag kan köra hem med 150. Här på Marieberg så finns det ju en parkering. Vad fan har hänt? Va? De har ju tagit bort hela fucking parkeringen. Nej! Det var här jag bytte däck ju. Men det ser ut som att man kan byta däck. Tror jag. Drop in alla dagar. Nej men gud vad trevligt. Åh, herregud. Det är inte liten kö det här. Wow. Nej men kolla. Där byter man däck. Här är det bilar hela vägen. Och det är till och med runt. Jag tror att de här som står här väntar på att cirkulera runt. Åh gud, det här kommer ta 2 timmar eller någonting. Det här kommer ta lång tid. Men jag måste göra det här. Vad är vädret imorgon? I Kumla imorgon kommer det att bli halvklart med temperaturer mellan -3 och 1. -3 och 1. Ja, det kan ju bli... kan ju vara liksom halt i Kumla. Vad är det för Stockholmväder imorgon? I Stockholm imorgon kommer det att bli molnigt med temperaturer mellan -3 och 2. Ja, jag behöver byta. Och det behöver ju alla de här människorna också. Jag har väntat här jättelänge och jag har knappt åkt fram någonting. Jag kommer åka hem. Jag kommer behöva vänta här i 3 timmar och mamma är på besök. Jag får kanske åka hit på morgonen imorgon när jag öppnar eller någonting. Jag är precis här efter arbetstid. Nu lämnar jag kön. Hej då. Fuck det här. Kolla. Aldrig att jag kommer vänta så här länge. Nein, Stefan. Så hoppas man bara på att inte snöjar i natt. Så, jag har precis kommit hem. Och jag ser att Caroline äter... Mishreine. Ja. Och du har gjort den till mig också. Ja, och Lina har en skål också. Och mamma, du chillar med lille man Neo. Ja, Neo. Mysigt. Har ni haft det mysigt? Mysigt. Jag också. Jag åkte bil jättelänge. Ja. Vi ska i alla fall sätta oss och kolla igenom vloggen nu. Så man måste ju alltid dubbelkolla innan. Vi dubbelkollar ju varje dag tillsammans för att se ifall... Ja, den är bra. Ja. Så mamma ville ta med mig till Willys. Vad ska vi göra här? Willys. Vad ska vi göra här? Willy. Vi har lite saker att köpa och jag behöver en liten speciell deg som jag vill göra en efterrätt. Ja. Och sen olja. För att jag ska rosta lite
vad ska jag säga, skruspelli behöver rostas. Okej, okay. Och det finns bara på Willys? Ja, utan man går runt bara. Ja. Man har kul, man går, bara nej, går runt. Vi ska handla det vi behöver. Mamma är också jätteduktig på att handla massa onödiga grejer. Exakt, direkt. Jag också. Vi försöker faktiskt bli bättre på det. Ska vi köra lite mjöl? Vill ni ha imorgon pannkakor? Pannkakor? Ja, för plattor. Okay. Plattor. Ja. Vi kan köra pannkakor. Pantkräm vi ska köpa också. Men fan, jag kanske ska ta någon sensitiv ändå. Ja, men jag har ju lite känsliga tänder. Vill ni ha 2 för 30? Ja, vi tar en till Carolina. Jag kollade ju som sagt på den här kursen som jag köpt. Och jag var lite nyfiken på att baka eget bröd. Så jag ska kanske börja baka lite eget bröd och sånt. Har du bakat eget bröd någon gång? Ja, jag har bakat lägga sen. Är det sant? Det har jag gjort. Jag gör lite speciellt, lite sånt. Äpple... Strutel, fast ja, i... men fast i annan form. Har du gjort det här förut? Ja. Riven äpple, ekologiskt äpple från våran gård. Och... Ja, det är på egen plocka. Ja. Och med kanelfyllning. Mm. Så. Wow. Sen det ska smörjas lite också på. Ja. Så det är inte klart. Det ska smörja... Vad ska du smörja? Smör? Nej, med äppel... Nej, vad jag säger? Ja, med ägg. Ägg? Vispat. Ja, såklart. Det är det man brukar göra väl. Ja, lite. Vad gör lilla familjen då? Vi dansar. Eller jag dansar. Jag dansar för fullt. Och lille man också. Dansar du? Han tittar mest på mig med väldigt dömande ögon faktiskt. Ja. Han bara, pick me up. Men han är nöjd. Ja. Vad säger du, lille man? Va? Vad säger du? Jag säger ingenting nu. Nej. Ibland är han 0-100, men ibland är han 100-0 också. Ja. Nu är han bara chill mode. Han kan snacka hur mycket som helst och sen så tar det helt exakt. Stopp. Har du någonting att säga? Ska du säga något till mamma? Jag hittade en grej som han tyckte var väldigt rolig förut. Vad var det? Att jag ställde han i knät och så höll jag honom. Och sen så fick han sätta sig ner och sen... Och så resa sig upp med fötterna liksom. Och då var han glad? Ja, han började skratta. Är det sant? Ja, det var jätteroligt. Ja. De säger ju också i appen, laddade ju ner den här Växa-appen. Att man nu, det är nya lekar för han går in i en ny fas. Så nu ska vi leka typ raket. Alltså att man är ready for take off och sen bara... Det där är jag gör med flygplan. Ja, det har jag flygplan. Exakt. Det är typ samma grej. Och sen att han ska få åka rutschkana också på ens ben. Att man sätter honom högst upp och sen så får han glida ner tillsammans med en själv. Så att man sitter liksom så här. Nej, vad roligt. Och det ska de också tycka är väldigt kul. Så det ska vi testa. Vi är ju i fas 3 från och med idag. Så nu ska det vara en sån här fas som är... Testen. Men det är bra just nu. Testen! Det är bra just nu, tack. Inte så här vill du prova. Nej. Testen! Jag testar sen. Det är bra. Ja, men jag är faktiskt fortfarande mätt från Michelinen. Så för mig, men Ben kan säkert. Ska jag prova en? Oj, det är Bove. De är krispiga. De är färskrappade. Mm. Var det gott? Mm. Med saffran i också. Mm. Wow. Oj. Mamma Gordon Ramsay Mitkus. Kolla på det här. Det är ändå solid upplägg det här. Wow. Hos Lina. 7:30 hos Lina har vi här. Vill du vara med? Ja. Så nu har du, nu, det här är mammas bidrag. Ja. Det är faktiskt overkill. Jättefint. Det är... Alltså kolla, om man bara kollar. Det är lax, sen är lite gurka, lite så här dekoration, kokt potatis. Sen har vi en bruschetta med vitlök och morötter. En efterrätt som är äppelstrudel fast en bakelse. Ja. Sen har vi ris efterrätt också med ris. Med saffran och grejer. Ja. Det är med andra ord GG för oss. Han bara, jag måste bara visa hur man gör. Smaka måltid. Smaklig måltid. Men kan man ha kanske någon sås på? Mm, vi har se ju vad en... du vill. Jag ska hämta. Det finns i kylskåpet. Mamma. Jag tar det. Thank you. Skaka lite. Dill och citrondressing. Och sen hummus ju. Ja. Hummus också kan man. Tror du man säger hummus eller du vet i arabländerna man bara hummus.
Jag tror inte jag uttalade rätt. Men det känns lite svenskt att bara hummus. Ja, men gud, ja. Det känns som att de tar ändå i lite hummus. Ja, säkert. Okej, det är full service här också. Nej, men Charlie! Nej, han slickar på min hummus. Gör han det? Ja, det är ingen fara. Va? Han får lite. På köpet. Det är klart han blir sugen när du har ansiktet. Vad hände där? Han har aldrig gjort det där. Du, det är nästan taskigt att ha en hund i... Tack. På köpet. Det är nästan taskigt att ha en hund i famnen när man håller på att äta mat. Men han brukar aldrig tigga eller så här. Han brukar men förstår du vad jag menar? Ja, det är ju jättesant. Det var överdrivet just nu. Han klarade inte sig. Nej. Nej. Jag tror inte för mycket frestelse. Jag tror inte att han tänkte sig för heller. Helt ärligt. För han brukar aldrig röra tallriken när man äter. Har du smakat den här? Ja, den var jättegod. Wow! Jättegod. Det var typ som vitlöksbönt fast next level. Ja. Men inte ni har sås? Det känns som att jag bara gatekeepade den här. Jag bara tog den. Jag kör hummus till, jag tycker det är så jävligt. Vill du ha sås? Nej. Vill du ha sås i hjärtat? Väldigt bra. Mamma, vill du ha sås? Mm. Hjärtat? Ja, mitt hjärta. Sås. Du tog kassås. Då var jag såsblek. Inte så. Då var jag sås. Den här, säger det här nu. Det här är en solid 10-poängare. Den var jätte... Den överraskade mig. Allting var jättegott. Jag tänkte så här, jag bara det här... Det är lite morötter på en baguette. Alltså utseendemässigt så ser det inte så här. Det ser inte ut som att den kommer smaka så som den gjorde. Men när baguette skär och rostar uppe lite, man lägger smör på och då rostar det här. Och sen man lägger på den här blandning sallad. Mm. Wow. Jättegott. Bruschetta alla carota. Bruschetta med morot. Morot. Ja. Hon kom på det idag. Ja. Nej, den ska döpa den till bruschetta alla carota. På litauiska nu. Lax. Lachisha. Ja, just det, den här som är lite... Jag tycker det låter som en så här, typ spansk variant. Alltså hur syscha sägs på spanska. La syscha. Dricker du alkohol? Nej. Du dricker inte alkohol alls? Jättesällan kanske ett glas vin. Om jag inte kör bil, kanske på en middag, jag kan dricka ett glas vin. Mm. Men det händer sällan. För du har inte druckit alkohol nästan under hela min uppväxt eller någonting. Nej, det har inte. Du har inte druckit mig hemma. Även när folk dricker hemma så dricker du vatten. Så du har inte sett mig någon gång. Men det går ibland i köket, eller? Nej. Du har typ inte druckit någon läsk alls. Nej. Det var länge sen kanske lite någon Fanta. Men aldrig varit min... Cola har aldrig varit min favorit. Nej. Nej, alltid tänker jag det är mycket socker. Mm. Det är bara alltid jag tänker att det är otroligt. Det är halva glaset är socker. Mm. Den här som är zero sugar? Nej, ändå. Alla läsk är mycket socker. Men det är zero sugar? Jag vill inte ha så mycket socker i mig. Men det är zero sugar? Zero sugar. Men de har något annat ämne i. Ja, det är aspartam. Ja. Ah, ni två, ni är riktiga good girls. Good girls? Ja, ah, good girls. Ni har inte heller, ni har aldrig rökt. Nej. Du har inte heller rökt? Jag kanske i mitt liv jag har testat. Mm. Jag har testat också en mint. Sådana långa vita mint. Och sen det var gamla tiden brun lång också. Mm. Någon cigarett. Det var två cigarill. Cigarill, så kanske. Mm. Så två stycken har du testat? Ja, jag har testat två stycken. Och sen jag kände att min kroppen vill inte. Mm. Bara det att alla omkring mig kanske rökt. Men för mig, min kroppen vill inte. Mm. Men jag tror att vår kropp tycker inte om det. Alltså varken cig eller snus eller någonting. Kroppen säger ifrån. Mm. Men om man inte är tillräckligt stark mentalt. Till exempel om man hänger med vänner där alla röker. Då blir det lätt att man provar igen och igen. Och till slut så får man den här lilla toleransen där man, kroppen inte säger ifrån längre. Och då blir det beroende för att nikotinet och allt det där tar över. Mm. Men första... Om någon inte har rökt en cigg och tar en cigg, den börjar hosta ju.
Det är naturligt. Jag tror inte många tycker att det är nice första gången. Men det finns säkert folk som gör det. Och med snus också. Men. Det blir så snurrigt. Och kolla de här amerikanerna som provar snus för första gången. De blir ju så helt illamående. Och det är inte så att de bara, this was great. Nej, precis. Where did you buy this? Nej. De är mer så här, what the fuck. Ja. kvalitet. Det är bara kvalitet här. Förstår du? Det är inte 1080p. Det är 4K. Snackar vi kameror. Du vet, jag alltid, du vet, undrar det. Jag hör jättemycket på radio bland slang. Du vet, olika uttryck. Mm. Och jag nästan hela tiden tänker, vad menar du med det? Vad menar du med det? Jag vet inte, men det är sant. Det är så mycket just nu på social media som alla uttrycker slang. Ja. Och jag inte hänger med, ofta på grund av att jag vet inte vad menar med det. Jag ibland behöver flera gånger fråga, vad menar med det som du sa? Och jag vågar fråga, för att jag riktigt... Men vad har du lärt dig då? Har du här lärt dig något slang? Nej. Nej. Det kommer inte här. Det fastnar inte någonting, för det blir någonting, inte mitt språk, och det behöver inte jag skräpa mitt min huvud. Det är någonting som jag kommer inte använda ändå. Nej, varför precis. Ska jag... Du vet, spara. Jag vill inte spara. Betygssättning då, ska det även Lina få. Okej. Okay. Mm. Och upplägget, jättefint. Maten, jättegod. Det här var ju fantastiskt gott. Alltså, bra kokad potatis, bra stekt lax, och du får 10 av 10 av mig. Nej, nu är du generös. Nej. Det är bara för att det är min mamma. Ja. Och för att det var gott. Kolla, jag ska vara ärlig. Mm. Det här... man kan göra allt det här på 20 minuter. Det är inte så jättesvårt det här. Så det blir en 10 ändå. Jag skämtade bara. Ja, vad jättegott. Ja, ja. Om jag kan göra någon challenge någon annan gång. Ja, det är klart du får göra det. Då kommer jag med mina produkter. Ja. Eller jag kommer säga okej, men då jag fixar lite vad jag behöver. Mm. Ja, du blev ju lite forsad till att bidra med det här. För det var ju det vi tänkte äta ikväll. Ja, så att nästa gång så får du göra det helt som, egen. Ja, exakt vad du vill. Nice. Du bara, Miss Rain. Rosa soppan, Miss Rain. Hon bara 10 poäng. Så vi ska alldeles strax spela in en reaktionsvideo till kanalen Fiveish. Och då ska jag, Caroline och mamma reagera på vad Pontus och Christian och Dennis och Momo har hittat på för dumheter. Jag kom på att jag har glömt att ringa till tandläkare idag. Ja. Nu börjar det låta som ursäkter här, men fan, jag har verkligen haft fullt upp idag. Det är alltid lite mäckigt att göra lite reaktionsvideos på just MacBook, för att man måste spela in skärmen typ. Och då måste man få med ljudet på något sätt. Och det är lite annorlunda jämfört med typ dator och PC. Hej och välkomna till en ny Fiveish-video. Då... Välkomna. Det tänkte jag att vi ska reagera idag. Vi ska se vad de har haft för sig. Brukar du kolla på Fiveish? Ja, ja. Ja, det gör det. Ja, alltid. My blow my mind is stay around. Jag har en TikTok-trend som jag tänkte, eller trend och trend. Men jag såg en TikTok-video som jag vill att vi gör med honom. Men vi kanske kan göra den imorgon med tanke på att han inte är helt 100 så här. Eller han är trött. Ja, han ska ju sova nu. Ja, den här. Nej. Nej, men det är typ synd om lilla bebisen. Nej, tycker du? Det är ju bara kärlek. Ja, men den bara... Det är bara pussar. Ja, vi kan göra det imorgon. Lille man. Vi kan göra det imorgon. Lille man. Vad kallar du på? Ljuset? Ja, säkert. Hallå. Du vill gå ut och gå? Ska vi gå ut och gå? Ska vi gå ut och gå? Vill du gå ut och gå? Vi har ju inte... Hej, ska vi gå ut och gå? Vi har ju inte gått med hundarna tillsammans sen lille man kom. Nästan 2,5. Det är alltid en och en. Vi får alltid gå en och en. Bra, passa på att gå tillsammans. Ja. Så vi tog ju vår första promenad förut. Ja. Och nu tar vi en kvällspromenad. Let's go. Ja. Ska vi gå ut och gå? Ska vi hämta dem då? Hans boll. Vi glömde hans boll.
Han blev så besviken. Okej, vi går upp och hämtar den då. Ja, jag tycker det. Alltså, vi kan inte göra så. Nej. Har du nyckel? Ja, Matte, hämta din boll. Hämta Matte bollen. Nu är vi redo. Ja. Fan vad roligt att leva tillsammans här. Ja, det är så mysigt. Vi diskuterade lite igår om att alltså, både Charlie och Elton är jätteduktiga att gå ut med separat. Ja, men när man går ut med dem tillsammans så blir de någon så här jävla team och ska skälla på alltså, hundar och allt. Och det blir lite frustrerande. Inte frustrerande kanske, men... Men det blir inga roliga promenader. Det blir inga roliga promenader. Det blir inte. Nej, det blir inte. Så om ni har något tips eller om ni känner till någon hundcoach i Örebro eller någonting. Vi hade gärna velat ta kontakt med någon som kan hjälpa oss med det här. Ja, faktiskt. För att jag vet inte riktigt hur man löser det här. Nej, inte jag heller. Och alltså, de var inte så här illa när de var mindre. För Charlie, han gör ju nästan utfall mot andra hundar. Det är så illa när de är tillsammans. Så fort Charlie går utan Elton så är ju han en liten alltså, ängel. Mm. Han bryr sig inte om andra hundar då. Så det är bara när Elton är med. Så jag vet inte om det är att han börjar bli gammal eller att det är Elton som triggar för att han är osäker. Eller, ja, jag vet inte vad det kan vara. Så kommentera gärna om ni har något tips. Det hade varit... guldvärt. Ja, faktiskt. Nu kommer vi till dagens fråga. Och jag har valt ut en som hade varit kul att få veta faktiskt. Ja, jag har ju ingen aning om vad du har valt för någonting. Nej, CJ, den är till dig. Jaså. Vad är den dummaste, snedstreck, konstigaste ADHD-impulsen du sett Ben göra? Det vill jag veta. Nej, men gud, det finns så mycket. Det finns så mycket. Nej, men inte det jag kan säga det jag tycker är obekvämast. Oj. Det som jag tycker är jobbigast som du kan göra ibland. Okay. För du har ju inga filter heller. Jag kan tycka en grej, men det här är ju att du är lite trollig visserligen. Mm. Men när du kan så här driva med folk och jag fattar att du driver men du fortsätter driva och de förstår inte. Och jag tycker att det känns så jobbigt. Men förstår du? Har du något exempel? Ja, men om vi står och typ så här snackar med ett fan till dig eller någonting. Någon som kommer fram och vill ta bild och du säger... Han kan komma fram och bara, Ben, kan vi ta en bild? Och du bara på helger. Och så fortsätter du att gå och han bara, och jag typ har stannat. Och står där och bara, Ben! Det är skämt. Alltså, jag vet vad det är, jag vet att det trollar. En grej som hände ganska nyligen som jag kan ta. Som är kanske så här, det är väl inte den konstigaste kanske. Jag kan ju garanterat komma på andra saker. Men jag hade en kompis över på besök. Och hon skulle få en proteinbar. Du frågade om hon ville ha en proteinbar. Och hon säger, ja men det vill jag jättegärna ha, tack. Och sen så hämtar du då en proteinbar. Och kommer och bara tar full kraft och laddar och bara, fånga! Och bara suttar. Alltså så här, men du kastar den ju inte. Du fejkar ju kastet. Det är skitkul. Hon bara... Ja. Du får ju såna här impulsiva grejer där som du tycker så här, det här är kul. Men jag älskar att skämta och leka runt och sånt. Och ja. Där var det ju efteråt. Du bara, Ben, ja. Du får göra så där mot dina vänner. Men jag gillar inte när jag gör sådär mot mina vänner. Någon satt liksom så här, satt och drack te. Ja, jag kommer ut och hör så här redigerande. Och jag bara, hey, vill du ha en proteinbar? Han bara, oh. Det är skitkul. Jag går på ICA och du kan så här från ingenstans. Jag blir ju lätt generad eller lite så här att jag kan skämmas, men du kan ju, du skulle ju kunna stå där och börja sjunga opera mitt i ICA-butiken liksom. Så det händer ju någonting varje dag som är dina ADHD-impulser. Det är action hela tiden. Det är det och det är jätteroligt. Jag älskar det. Så med det sagt, det var allt för idag. Tack för att du kollade och vi ses igen imorgon.